Hej allihopa, nu är Dogge tillbaka med en ny video. Idag blir det en video till från Attsjö. Sista videon från Attsjö har jag tänkt. För min del när jag har spelning. Så här sista videon. Jag laddar upp nu från Attsjö. Tror det, jag vet faktiskt inte. Nej, men idag ska jag visa upp tre saker från mitt rum från Attsjö. Då kör vi. Den här gubben ni ser, det är typ från ett spel eller någonting. Som ni ser, taggar och det. Ja, nej. Ja men den är fin, det funkar. Ja, den här karaktären eller någonting. Ja, men jag rinner alltid lite. Ja, sådär. Så är den ungefär ut. Fin, yes. Lite cool också. Sen har vi den här fågeln som ser ut att titta överallt. Lite obehagligt, men den är fin ändå. Det funkar. Ett djur eller någonting, en fågel. Det ser ut som den tittar på en hela tiden. Det bara ser ut så. Man kan inbilda sig det. Så sista saken, en liten kort video. Ett biljard som är ganska svårt. Yes. Ja, som jag lyckas en gång få ner alla. Yes. Ja, men det var de tre sakerna jag ville visa i en video. Gilla, kommentera, prenumerera, sätta på ringklockan och dela, så missar ni alla nästa video. Vi måste avsluta videon. Hejdå.